Hej och välkomna till Tony Tipsar. Igår släppte ju Google ny hårdvara. Jag var på deras event. De presenterade Pixel 8, Pixel 8 Pro, Pixel Watch 2 och lite uppdateringar till sina hörlurar. Mycket fokus på AI. De har ju sin Bard och nu presenterar de också att de kommer egentligen släppa något som heter Assistant with Bard. Så att liksom Google Assistant ska bli ihopkopplad med Bard och då kunna bli mycket smartare och kunna ha en bättre konversation och bättre styrning. Något häftigt de presenterade också, det är egentligen för Google Homes Script Editor som inte vi har gått igenom, men jag kommer göra en video på det. Men det är att man kan skriva automatiseringsskript för Google Home i webben. Så att man inte behöver sitta och klicka, ta den, om den här saken gör det här, gör det. Man kan skriva det här och i den funktionen kommer de lansera en AI-funktion som man kan skriva. Jag skulle vilja ha en automation som gör det här och då kommer den ge ett exempel på hur man skriver den automationen. Då ska man bara kopiera in den. Superbra, vi har även en video som kommer komma om hur man kan använda ChatGPT för att göra exakt det här redan nu. Men det kommer komma en video, så att är ni intresserade av den, tryck på prenumerera här nere så att ni inte missar den. Här är ju faktiskt Google Pixel 8 Pro-telefonen som jag håller på att testa och det kommer en review på den också. Så att vill ni se den, tryck också på prenumerera. Det finns mycket anledning att trycka på prenumerera på kanalen. Det kommer mycket häftiga saker där nu. Och det hjälper kanalen väldigt mycket. Samma sak om ni skulle vilja skriva en kommentar här nere om ni har några frågor om telefonen eller deras nya grejer eller funktioner eller hårdvara eller vad som helst. Skriv en kommentar. Har ni ingenting att säga, skriv er bästa smiley här nere för engagement så hjälper det också kanalen väldigt mycket. Men det de presenterar har sagt, Pixel 8 som är då deras nya budgettelefon, vad man nu ska säga. Men det är deras entry-telefon till Pixel-serien. Kommer i 3 olika färger. Det är en hazel som är lite grön, det är en svart och det är en beige färg. Här kan ni se lite info om den, skärmstorlek, batteri, allting sånt. Jag har inte exakt i huvudet vad det är, men det står här så pausa och läs om ni vill det. Pixel 8 som sagt, det är den här, det är deras lite billigare telefon, entry model, fortfarande dyr men också bra. Pixel 8 Pro däremot kan vi se här är alla specs. Det är större batteri, det är större skärm. Skärmstyrkan är helt sjuk, kommer upp till 2400 nits som jag tror är den starkaste skärmen som finns på mobiltelefon just nu. Det är refresh rate från 1 till 120 Hz som är variabel så den kan gå upp och ner beroende på vad man visar på skärmen. Pixel 8 och på Pixel 8 Pro har båda 120 Hz skärmar, vilket är supernice. Jag lägger upp båda infona här på sidorna så kan ni jämföra, pausa, jämföra och se vilket ni tycker är roligast. De här 2 telefonerna har ju båda deras nya G3-processor som är deras egenutvecklade chip. Den här har lite mer minne och den här har lite mindre minne. Sen det som skiljer stort på dem är ju också kameramodulerna. Pixel 8 Pro kommer med 3 kameror som är då en vanlig 50 megapixels, en ultrawide 48 megapixel och en telefotokamera med upp till 5x telefoto. Blixt och sen även en ganska häftig temperaturmätare här bak som är en ny sensor så man kan ta tempen på saker. Man kan inte ta tempen på människor dock för det har de inte fått godkännande från FDA att göra än. Men det kommer säkert. Och Pixel 8 har då en normal och en ultrawide som är på 12 megapixlar tror jag där. Och samma sensor i den normalzoom-kameran som i Pixel Pro. Pixel 8 Pro kommer ju också i 3 olika färger som har svart, blå och en porcelain tror jag den heter. Som är då lite rosa, beige-aktig. Jag tycker den snyggaste färgen absolut är blå. Det är deras nya som heter Pro Bay. Tror jag att de har döpt den till, lite roliga namn. Den tycker jag är absolut snyggast. Det är också den som står ut mest. Jag tycker också att Hazel på Pixel 8 är den snyggaste. För det är också den som är mest ovanlig. De presenterade ju även Pixel Watch 2 som är den första smartklockan direkt från Google att lanseras i Sverige. Rätt snygg, väldigt liten skulle jag säga, liten urtavla, lite för liten för min arm. Jag har ganska tjocka handleder. Jag har ingen sån att testa så att jag kommer inte lägga så mycket fokus på den heller. Men det kommer säkert komma andra superbra recensioner på YouTube också. Sen Pixel Buds får lite uppdateringar, lite nya färger och lite nya funktioner. Vilket är att när man börjar prata så kommer den pausa musiken och slå på Transparency Mode automatiskt. Likt många Sony och många andra hörlurar har. De har även en ny mjukvarufunktion. Med mycket mjukvarufokus också. Som är Clear Speech eller Clear Sound. Som betyder att den filtrerar bort ljud som inte är du när du pratar. Och enligt demorna som jag såg så funkar det väldigt bra. Det låter väldigt schysst.
De har även gjort en liknande funktion på telefonerna. Så att om man spelar in en video eller liknande, analysera vilka ljud det finns i videon och sen kan man då ta bort ljud. Så att har du ett störande, en hund som skäller i bakgrunden eller något brusande eller liksom ett tåg som åker förbi, då kan du ta bort det ur videon så att du bara får, om du pratar, ditt ljud, alltså ditt tal. Vilket var skithäftigt när de visade. Jag vet inte exakt hur det funkar i verkligheten, jag har inte testat, men det kommer vi gå igenom i reviewen som kommer sen. Sen har de ju även sin Magic Eraser för bilder som gör att man kan ta bort objekt i bilderna. Om du har en bil som står bredvid dig som du inte vill ha, kan du ta bort den. Om du har andra människor i bilden så kan du markera dem och ta bort den, och då använder den generativ AI, alltså, och skapar egentligen bakgrunden. Så att de presenterar även Assistant with Bard som ska göra Google Assistant mycket smartare med deras Bard som är deras AI. Sen presenterar de en lite dystopisk men ändå väldigt häftig funktion som är Best Shot. Som är att om du tar bilder av en grupp människor, flera stycken i rad, och på vissa bilder så blundar vissa människor, vissa bilder blundar andra människor, så kan du då välja vilket ansikte du ska ha på varje person. Så det betyder att den bilden du faktiskt får i slutet är en bild som egentligen aldrig har hänt i tiden. För att de här uttrycken som folk hade på ansiktet inte var samtidigt. Men du får ändå en väldigt bra bild. De här produkterna släpps ju för försäljning den 12 oktober. De finns redan för förbokning idag på massa olika ställen. Typ Dustin, Telenor, 3 Telia, deras partners. Och priserna på de här så är Pixel 8 Pro kostar så här mycket. Pixel 8 kostar så här mycket. Pixel Watch 2 kostar så här mycket. Och Pixel Budsen kostar så här mycket. Så det är mycket nyhet från Google. Mycket mjukvara och lite ny hårdvara också. En cool funktion som de har på Pixel 8 Pro också som jag glömde nämna, det är Video Boost. Den har inte kommit än, men det kommer vara så att när man filmar med den här telefonen så kommer den skicka upp videon till Googles datacenter, göra massa saker där med varenda frame och sen ladda ner den tillbaka till Google Photos, och då ska den vara mycket, mycket bättre. De visar en jämförelse mellan iPhone 15 Pro och Pixel 8 Pro. Och Pixel 8 Pro såg sjukt bra ut med HDR:en och detaljer i skuggor och allting sånt. Så det ska bli kul att testa. Det kommer nog inte först i december tror jag dock. Så det får man testa då. Jag kommer testa båda de här telefonerna och jag är ju primärt en iPhone-användare. Så det ska vara kul att komma tillbaka till Android efter så här 4-5 år. Men jag kommer försöka använda de här som min primära telefon förutom för samtal och för iMessage där jag måste ha min iPhone. Men för allt annat ska jag försöka använda Android-telefonerna och se hur det går. Ta mycket bilder, ta mycket video, testa hur allting sånt blir. Det blir liksom en jämförelse också mellan en iPhone och Pixel-telefonerna. Jag har även en iPhone 15 Pro Max på ingång som jag också ska testa. Så det kommer bli lite testande samtidigt. Och vill ni se resultatet, alltså videon och recensioner och sånt, så prenumerera på kanalen så syns vi i nästa video.